Det som fick mig att bli kock, det tror jag var just den här stämningen runt omkring restaurangen. Att det är någonting magiskt liksom, med att kliva in i en restaurang och alla sitter tillsammans. Och det är bara stämningen runt omkring det. Sen att det är väldigt, väldigt roligt att jobba i restaurangköket och att man måste vara lite speciell för att gilla det. Det är någonting som jag tycker är skoj också. Jag heter Daniel Engelau, kommer från Västervik nere i Småland, 33 år gammal. Jobbar här på Avecchia i Stockholm sedan 2,5 år tillbaka. Det som driver mig i mitt yrke, det är utmaningarna och kritiken man får. Just i restaurangen så är det en sån direkt kritik. Man vet på direkten om gästen är positiv eller negativt inställd. Så det är den feedbacken och den kicken som driver mig. När jag lagar mat i köket så vill jag att det ska vara pigg och rapp stämning och alla är uppe på tå och alla siktar på och leverera bra produkter. Och det är det som är hela grejen. När man jobbar så är det så härligt. Man har en laganda. Men sen när jag står och bollar och tar fram rätter, då är det harmonisk musik och lugnt och städat. Ett mästerskap i professionell matlagning i Sverige, det tror jag är väldigt viktigt för att utveckla den gastronomiska biten. Allt ifrån de olika uppfödarna och grönsaksodlarna, liksom, så att de bara ser också hur deras råvaror handskas och att de ser slutnivån liksom, istället för att bara lägga det på lastbilen och sen ser de det bara försvinna, utan att det finns verkligen de här förmågorna som tar vara på de här grejerna och lyfter dem till nya höjder. Det som är roligt med Sverige, det är att vi har alla de här olika årstiderna. Då kommer det hela tiden nya grejer och då längtar man efter dem, och till exempel hösten när jakten kommer igång och då kommer alla de här rådjuren inne i restaurangköken och svampen och så vidare. Så det är det som är skoj med Sverige. Att vinna årets kock, det skulle innebära mycket. Det skulle vara, skulle bli väldigt tillfredsställande. Och sen så skulle det vara någonting som man har bockat av liksom. Nej, men det är klart att det skulle vara väldigt, väldigt roligt att ta hem det.